Och det blir väldigt obehagligt med Leijonborg som ju är en väldigt oseriös politiker i de här sammanhangen när han gör de här påhoppen. Han har varit den som har släpat runt det verkligt, verkligt illaluktande politiska argumenten. Låga, tarvliga. Han drogs ju inte ens för att göra det i en riksdagsdebatt. Mm. Vilken slutsats tycker Göran Persson att de svenska medborgarna ska dra när det den senaste tiden blivit så tydligt att den arbetarrörelse som innehar regeringsmakten förknippas med att dela ut värdefulla hyreskontrakt till varandra och till släktingar, skylla egna missgrepp på andra, befordra jasägare och ibland till och med isolera sig i sina herrgårdar? Vi har hört den liberala partiledaren spela upp inför valrörelsen. Så här kommer det att bli. Det är Folkpartiets arbetsuppgift i det som väntar. Inom en allians som uppenbarligen har fördelat graserna. Lars Leijonborg ska dra runt dynghögen. Det som Spiro Agnew en gång i tiden gjorde åt Richard Nixon. Så varsågod, fortsätt. Men ska jag säga en sak, Lars Leijonborg? Du passar ovanligt illa för rollen.